Johannes döparen skickade sina lärjungar till Jesus för att fråga honom: är du den som skulle komma, det vill säga Messias, eller ska vi vänta på någon annan? Det här står skrivet om i Lukas kapitel 7, vers 18 och framåt. Och det Jesus sa till Johannes lärjungar, det var: gå och berätta för Johannes vad ni har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döda uppstår, och för de fattiga predikas glädjens budskap. De tecken som visade att Jesus var Messias var alltså att han botade de sjuka, uppväckte de döda, och han gjorde de fattiga glada. Faktum är att när han startade sin offentliga verksamhet så var en av de första sakerna han gjorde att gå in i en synagoga och lyfta upp bokrullen med Jesajas profetier och börja läsa ur Jesaja kapitel 61 och applicera den profetian på sig själv. Detta står om Lukas kapitel 4, vers 18 och framåt. Nej, förlåt, 16. Och den profetian lyder: Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att predika glädjens budskap åt de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna och syn för de blinda, för att ge dem betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren. Jesus förenade helande med fattigdomsbekämpning. Hans verksamhet innebar både den heliga andes smörjelse till att ge syn åt de blinda och att predika glädjens budskap för de fattiga och att ge de förtryckta frihet. Han hade en verksamhet som gjorde att i ena stunden så botade han sjuka och drev ut onda andar som plågade människor, för att sedan delbart börja prisa de fattiga saliga och ropa vero över de rika, som det står i Lukas kapitel 6. Trots att vi ser den här föreningen av de karismatiska nådegåvorna som helandet ingår i kombination med fattigdomsbekämpning och även annat socialt engagemang som att skapa fred hos Jesus, så tycks det med att många gånger delar kyrkan upp sig. Så att det är antingen är mycket tal om det karismatiska och helande, eller om det sociala engagemanget. Det jag skulle vilja se är en kyrka som uppnår föreningen mellan det karismatiska och det sociala engagemanget, som vi ser inte bara hos Jesus utan även hos hans lärjungar. Det står i Apostlagärningarna 2 att på den första pingstdagen så kom den heliga ande över lärjungarna, och de talade nya språk, stora underverk skedde, människor blev helade, och det skedde en ekonomisk utjämning mellan rik och fattig. Man hade allt gemensamt och ingen behövde lida nöd. Det som jag tycks fattas många gånger inom delar av den karismatiska rörelsen, det är just ett bibliskt passionerat engagemang för de fattiga. För det vi ser i Bibeln, det är att generositet inte mäts i hur mycket vi ger, utan hur mycket vi har kvar. Gud vill enligt andra Korinthierbrevet kapitel 8, vers 14, att det ska vara lika för alla, att ingen ska behöva lida nöd.
då är det självklart att människor som har rikedomar, som har mer än vad de behöver för sig själva, delar med sig till de som inget har. Johannes Döparen, som jag nämnde i början, sa i Lukas kapitel 3 att den som har två tröjor ska dela med sig åt den som ingen har. Och den som har mat ska göra på samma sätt. Och i första Johannesbrevet kapitel 3, vers 17, så läser vi: om någon har av denna världens tillgångar och ser en bror eller syster som lider nöd i sitt hjärta för den personen, hur då Guds kärlek förbli i den personen? Guds kärlek innebär ett modell som gör att man inte ignorerar de fattigas behov, utan man delar med sig om man har resurser att ge. Denna fattigdomsbekämpning som Bibeln håller upp går hand i hand med helande, för de bygger på samma grund, de vilar på samma grund. Både fattigdomsbekämpning och helande lindrar lidande. Det handlar om barmhärtighet, medmänsklighet och kärlek. Jag har själv engagerat mig mycket för fred och rättvisefrågor och globala frågor i flera år. Jag är till exempel involverad i Diakonias arbete, som jag vet den här församlingen också. Och det jag har märkt när jag har engagerat mig för en bättre värld, där det ständigt finns som en mur som hindrar en från att nå visionen och de drömmar som man har för den här världen, det är omöjliga. Det är väldigt irriterande när man drömmer om en värld där människor som är hungriga får mat, människor som är sjuka får mediciner, människor som lider av krig får fred. Så arbetar man hårt för att det ska realiseras. Men man kan ändå inte som människa förmå att göra det omöjliga, vilket man ganska ofta önskar. Då är det till stor tröst för mig att läsa Lukas kapitel 1, vers 37, där ängeln Gabriel säger: ingenting är omöjligt för Gud. Bibeln talar mycket om att vi inte ska arbeta i egen kraft, att Kristus ska verka i oss och att vi ska fyllas av den helige Ande till att arbeta i Andens kraft. Och ibland innebär det mer än att bara få som en osynlig vitaminkick. Ibland innebär det att Gud vill göra underverk genom oss, precis som han har gjort det i Bibeln. Fattigdom och sjukdom hänger ofta ihop. Det finns ungefär 900 miljoner människor i världen idag. Det går lite upp och ner i antalet, men ungefär 900 miljoner som beräknas vara extremt fattiga. Det är FNs definition på en inkomst eller en levnadsnivå som innebär att man lever på mindre än 7 kronor per dag. 900 miljoner människor. Och det man ser hos dessa närliggande människor är att de ofta är drabbade av sjukdom. Och det går som en ond spiral. Att deras fattigdom gör att de lätt sjuka. Det är väldigt många extremt fattiga människor som lider och ibland till och med dör av fullt botbara sjukdomar. Men de har inte tillgång till någon vård. Och det är också så att sjukdom kan leda till fattigdom. Att funktionshinder och allvarliga sjukdomar gör att man inte förmår arbeta eller på annat sätt kan få en trygg inkomst, så att man
blir utan fattigdom. Och det är det vi ser bland de extremt fattiga i världen. Vi ser det också i Bibeln. Och då är det så underbart att läsa om när Jesus bryter den här onda spiralen mellan sjukdom och fattigdom genom att komma med sin kärleksfulla helande. I Markus kapitel 10 står det om en man som heter Bartimeus, och han var en blind tiggare. I likhet med många andra funktionshindrade på antiken så var han tvungen att sitta vid vägkanten och tigga pengar, för det fanns inget socialt skyddsnät att tala om alls. Han ropar ut att Jesus ska förbarma sig över honom. Och det står att Jesus förbarmade sig över honom och botade honom, gav honom sin syn igen. Och det innebar för honom inte bara en befrielse från ett liv i mörker, utan en befrielse från ett liv i fattigdom. En liknande händelse finns i Apostlagärningarna 3, där det står om en förlamad man som är tiggare. Även han blir botad av Gud, och därmed så slipper han tigga. Och i Lukas kapitel 7 så finns det en gripande berättelse om änkan i Nain. Hon hade en enda son, och den sonen dog. För en änka på den här tiden så innebar det inte bara förstås en förfärlig sorg att mista sin enda son, utan en ekonomisk katastrof också. Så står det, när Jesus fick se henne förbarmade han sig över henne, och han sa till henne, gråt inte. Sedan gick han fram och rörde vid båren. Bärgaren stannade och han sa, unge man, jag säger dig, stå upp. Då satte sig den döde upp och började tala, och Jesus gav honom åt hans mor. Och alla som var där omkring, de grevs av fruktan och prisade Gud. Och sa, Gud har besökt sitt folk. Gud förbarmar sig över den här kvinnan och gör ett mirakel som förstås trycker hennes inkomst och ger den fantastiska lyckan att få återse sin son i livet igen. Jag har en väldigt god vän som heter Mikael Lillivist, som är med i samma församling som jag. Han är en man som länge har engagerat sig för fred och rättvisa. Han arbetar i Uppsala stadsmission med socialt utsatta människor. Han är också ordförande för Kristna Fredsrörelsens lokalgrupp i Uppsala. Han brukar berätta för sina vänner om en fantastisk sak som han var med om för nästan 20 år sedan. När han såg Gud bekämpa fattigdom framför sina egna ögon. 1992 besökte han en konferens i Stockholm om det profetiska, när Gud talar till människor idag. På den här konferensen så fanns en man som hade en profetisk gåva, som ropade ut något i stil med, du som sitter på sjunde raden, andra platsen från vänster, har hästsvans och glasögon och kofta. Du heter Mikael. Och Mikael blev naturligtvis tagen, för det var där han satt, det var som han såg ut, och det var det med. Och han var väldigt ovan vid det karismatiska. Han tillhörde den högkyrkliga delen av svenska kyrkan och hade alldeles nyligen börjat engagera sig i den karismatiska rörelsen. Han spetsade öronen vad den här mannen ville säga. Och han sa många saker. Bland annat så sa han, Gud kommer hela autistiska barn och ungdomar samt döva genom dig. Ungefär ett halvår senare så åkte Mikael till Bangalore i Indien. Han gjorde fältstudier för den missionsvetenskap som han läste på Uppsala universitet. Och väl i Bangalore så ville han besöka en luthersk kyrka, för han ville se den indiska motsvarigheten till sin egen kyrka. Så han och en liten pojke som heter William, som bodde där i Bangalore,
gick och besökte en sådan. Och när pastorn där såg Mikael så sa han: välkommen Mikael, vi har väntat på dig. Och Mikael förbryllade när han tänkte förstås rationellt. Och tänkte att pastorn här har väl hört att det skulle komma med från Svenska kyrkan. Och göra en fältstudie för missionsvetenskap som han läste där. Så att han frågade pastorn om han kände till Mikaels professor i missionsvetenskap, om han visste att han skulle vara där. Det gjorde han inte. Men pastorn hade inte riktigt tid att stå och diskutera med Mikael. Utan han förde honom ut från kyrkan och visade honom att runt denna kyrka var det som en kokstat. Plåtskjul, enkla bostäder. Där bodde ungefär 50 autistiska barn. De hade blivit utslängda från sina familjer som i sin fattigdom inte klarade av att försörja funktionshindrade barn. De var alldeles utblottade, vad Moder Teresa skulle kalla de fattigaste av de fattiga. De hade inte hittat någon annan tillflykt än just den här lutherska kyrkan. Pastorn sammankallade alla barn och han bad dem ställa upp sig på led. Och Mikael tänkte förstås på det här som den här mannen med den profetiska gåvan, som han sa, hade sagt ett halvår tidigare. Så han frågade: ska vi be för dem? Och pastorn sa: naturligtvis, du är därför du är här. Så Mikael började be för var och en av dem. När vi pratade om det här så sa han: några blev helade, andra blev det inte. Men alla berördes av Guds kärlek. Alla visste att Gud såg dem. Jag frågade honom hur han visste att de blev helade. Han sa att de började tala. Jag intervjuade honom om den här händelsen. Lagt ut den på internet som en inklipp. Ni kan söka på autistiska barn i Bangalore eller något sådant. Så hoppas jag att ni kan se det för er själva på YouTube. Det är förstås väldigt svårt att verifiera det här. Om Mikael inte hade varit en så god vän, en av mina bästa vänner, så skulle jag inte sprida vidare historien. Men poängen är ändå att det är underbart att se Gud betjäna de fattiga genom helande. Det är underbart att se hur Gud lindrar lidande när han själv griper in och gör sitt verk för att människor ska må bra. Så när vi engagerar oss för de fattiga, och det är vi alla kallade till. Vi är kallade till att vara ett ljus i världen som sprider Guds kärlek. Framförallt till de behövande, de sjuka, de sårade och sargade, fattiga och krigsdrabbade. Så är helandet inte en motsats till det, utan ett välbehövligt komplement när Gud hjälper oss genom att göra det omöjliga. Helandet har en viktig roll. Sen finns det mycket osund och missbrukad karismatik som gör att många kopplar ihop helande med överdrifter, lögner, masshysteri, manipulation och girighet istället för att koppla ihop det med att Gud lindrar lidande. Osund karismatik är farlig. Det ska vi ta avstånd ifrån. Men vi ska inte kasta ut barnet med badvattnet. I Bibeln står det om en karismatisk församling som var rätt så osund. Det var församlingen i Korint. De var väldigt sugna på att se den helige andes gåvor. Men de hade tappat bort kärleken till varandra och till de fattiga. Paulus lösning på problemet är att uppmana dem att sträva efter andens gåvor ännu mer.
göra det i kombination med kärlek. För det viktigaste av allt är att Gud älskar oss. Att han vill använda oss till att sprida sin kärlek över världen. Så då om vi följer Paulus uppmaning att sträva efter kärleken och de andliga nådegåvorna, så hoppas jag att vi kan se pinsten som den finns beskriven i Apostlagärningarna 2 återigen framför våra ögon. När underverk sker mitt ibland oss och när ingen lider nöd, när de rika delar med sig åt de fattiga. Medan vi ska ta avstånd från osund karismatik, så är det underbart att se genuina helanden. Jag tänkte avsluta med att berätta om ett sådant helande som jag har varit vittne till på nära håll. Det skiljer från Mikaels berättelse som utspelar sig borta i Indien. Den 10 april så träffade jag en kvinna som heter Pia, som kommer från Gävle. Och hon berättade att för 17 år sedan gick 2 diskar i ryggen sönder. Sedan den dagen så hade hon konstant smärta i ryggen. 24 timmar om dygnet. Hon hade inte kunnat sova en enda hel natt. För varje gång hon vände sig i sängen på natten så gjorde det så ont att hon vaknade. Hon hade opererats flera gånger. Fått ett halvt kilo titan i form av metallplattor inopererad i diskans ställe. Hon hade blivit stelopererad i nästan 2 decimeter i ryggraden. Det här var en väldig plåga för henne. En dag innan jag träffade henne, den 9 april, så var det några kristna vänner i Gävle pingstkyrka som hon tillhörde som bad för henne. De bad länge och väl. Och efter ett tag så kände Pia hur det var som något rämnade i ryggen. Hon sa att hon hade väldigt svårt att beskriva hur det kändes. Men det var ungefär som att Jerikos murar föll fast inuti. Och smärtan försvann helt och hållet för första gången på 17 år. Innan hon hann säga något och innan hon knappt hann förstå vad som hade hänt, så var det en flicka där som hette Mikaela Ådahl som bad: tack Jesus för att det redan är gjort. Och i samma stund så var det en kille som hette Thomas som jag träffade några veckor efteråt och berättade om samma händelse. Han sa att han kände som en värme gå över sin egen rygg. Och då sa han: Pia, jag tror att Gud har helat dig. Pia bröt ihop. Hon grät och grät. Och sa att smärtan var helt och hållet borta. Sen när jag träffade henne så böjde hon på ryggen på sätt som hon inte alls hade kunnat göra sen olyckan för 17 år sedan. Jag tycker det är underbart att se sådana saker. Se hur Gud griper in och lindrar lidande. Och naturligtvis finns jättemånga frågor. Varför blir inte alla helade? Varför var Pia tvungen att vänta 17 år innan Gud bodde henne? Igår så höll jag ett föredrag på ungefär 40 minuter. Som spelades in, även detta spelas in. Och den kommer läggas upp på vår hemsida, Operationen Resalens hemsida. Där pratade jag lite mer ingående om helande, bland annat om, diskuterade jag lite grann om problematiken att alla inte blir helade. Och andra frågor, att vi behöver helande inte bara för kroppen utan även för själen och anden. Helande är ett sätt som Gud vill använda för att sprida sitt evangelium. Men jag tar det här visar dit. Nu vill jag bara säga att det är tydligt att
Jesu verksamhet kännetecknades av att lindra lidande på flera olika sätt, både genom helande och fattigdoms bekämpning och framförallt genom att sprida Guds rike som är ramen för allt detta goda.